Fröken, fröken, fröken! Vad är det? Vad är det som har hänt? Jag blev jagad! Nej, men vem jagar dig då? Det gjorde Olof! Oj, då får vi prata med honom också. Ja, jag är här. Vad har du gjort för någonting? Ja, vi har bara vunnit och jag bara tyckte att det var jätteroligt att vi vann. Men det tyckte inte Per, och han tyckte att... Han vill kasta kottar på mig ju. Nej, det var du som jagar mig. Vill inte. Det är vi som har brains. Ja, så sa du.